Kära vänner, människor på denna jord, denna planet. Kära medborgare i detta land, detta samhälle, denna kultur. Att definiera människan är ingen enkel sak. Att ingående studera henne, utforska de inneboende krafterna, det fördolda landskapet, kräver noggrann uppmärksamhet och stor uthållighet. Som en levande form uppfyller vi jorden. Var och en av oss delar något gemensamt, något vi betecknar med begreppet liv. Det jag har befattat mig med berör oss alla människor som tänkande och kännande varelser. Känslomässigt, andligt, mentalt och fysiskt. Vi bär med oss ett visst ansvar för vår omgivning, tillståndet i världen. Vi är en del av en enhetlig helhetsorganism, mänskligheten. I den bemärkelsen är det betydande att inte se sig som en avskild individuum, utan nämligen som en del av det hela. Frågan vi kan ställa oss är hur vi samarbetar som en levande organism. Med våra personliga värderingar och motsatta inflytanden, vilket förutsätter ärlig och tydlig kommunikation. På så sätt framstår den centrala aspekten av de mellanmänskliga förhållanden och den avgörande personliga insatsen med större tydlighet. Inom mitt arbete har jag berört diverse fält, öppnat upp ett intresse för världen, ett intresse för livet, fördjupat mig inom antroposofin och bemött mig själv för första gången. Det är här och nu vi skapar och lever. Så fort tänkandet träder in förfaller det tidlösa tillståndet. Tänkandet övertar din värld. Du är ditt medvetande. Det är här och nu vi lär om oss själva, det mellanmänskliga och vårt förhållande till världen. I den stunden vi lever. Med våra tankar lever vi i det förflutna. Det är våran delning när vi tänker det ena och gör det andra som tar på livskrafterna. Livet är en möjlighet att nå upp till den fullkomliga potentialen som slumrar inom oss. Varje ögonblick är ett tillfälle att kunna lära sig, att vilja lära sig av sig själv och sin omgivning. Sålunda blir livet till en lärmästare och de inströmmande intrycken till verktyg. På ett hopplöst sätt strävar vi konstant att vilja tillfredsställa våra behov, begär, för att fylla en avsaknad av glädje genom underhållning, konsumtion eller dylikt, som ett oerhörligt pågående. Det är tack vare tjänsterna som tänkandet gör förnimmelsen. Och minnet låter glädjen leva kvar i det förflutna, i det förgångna. En form av flykt, en rädsla att vilja bemöta sig själv. Vi gör det genom att enkelt flytta den kära plikten in i framtiden. Självkännedom är en konfrontationsprocedur. Ett möte med sig själv och ensamheten. Den är livsavgörande på så sätt att det är viktigt att vara medveten om sin prägling för att iaktta vad som sker i vårt dagliga liv, inom oss och utom oss. Vi är ett resultat av det förgångna, av våra förfäder, format av samhället, präglat av våran barndom
influerad av andras tankar. Att skapa medvetenhet om sin prägling och de fortlöpande inflytande är ett steg emot självkännedom. Det innebär således att se med sina egna ögon och tänka med sitt egna sinne. Genom att iaktta dessa inflytande som utgör dig. Att se den mänskliga inskränkningen emedan vi inte är fria. Inte fria från tankarna, inte fria från våra begär, inte fri från lust och sorg. När Goethe uttryckte så snart människan blir varse föremålen omkring sig betraktar hon dem i förhållande till sig själv. Betonar det ytterligare den absoluta nödvändigheten av självkännedom. Arbeta med sig själv är alltid i förhållande till sin omgivning. Länken mellan den inre verksamheten och det mellanmänskliga, den yttre anpassningen. Hitta den jämvikt mellan de inre reglerna man själv har byggt upp och den yttre anpassningen. När man på ett djupgående plan inser arbetet eller inser relationen mellan det yttre och inre arbetet närmar man sig det sociala livet då man bemöter en annan varelse från en ny synvinkel som forskare, konstnär och aktör. Upprinnelsen till mitt arbete har sina rötter i den tidpunkten jag flyttade till Järna som 16-åring. Med ett vilt förflutet i mitt bagage. Från Tyskland till Sverige, från stad till land, till en ny pedagogik. I en skola där man lär sig att vilja lära sig. Där man är undervisad att vilja lära sig. Upptäcka sitt intresse. Kulturomvandlingen visade sig vara en outplånlig kulturkrock mellan mig och mina medmänniskor. Följaktligen resulterade den i min långvariga ensamhet som en engagerad individ under hela min tid i Järna. Den gav mig utrymmet att utveckla ett intresse för personlig utveckling och antroposofin. Således blev min ensamhet nyckeln till min personliga frihet. Under min vistelse i Järna gick jag igenom enorma transformationer. En själslig metamorfos om man så vill. Gradvis byggde jag upp ett intresse för hållbar utveckling inom miljön. I en omgivning som gynnade dessa betingelser. Denna önskan, denna driften att eftertrakta en hållbar miljö genom lokalt samarbete. Ett gemensamt intresse. Därav uppstod denna idén om personlig utveckling där man måste lära känna sig själv på ett helt nytt sätt med helt andra förutsättningar. Antroposofin som var grunden till alla dessa verksamheter i Ytterjärna, huvudfästet av det antroposofiska sällskapet i Sverige, väckte min uppmärksamhet att vilja anskaffa mig en allmän uppfattning om min omgivning och dess influenser. Ordet antroposofia härstammar från det grekiska och betyder visdom av människan. Sålunda visdomen som utgår från människan. Mitt första möte med Rudolf Steiners skrifter begynte med de naturwissenschaftlichen Schriften von Goethe. Då jag var intresserad av växter. Ett studium jag ännu inte helt har fullbordat. Ja. Anslutningsvis läste jag Steiners teosofi på tyska. Där han framställer sin syn på livet med en mycket komplex metafysik och presenterar människans väsensleder indelat i 3 huvudgrupper. Kropp, själ och ande. En allmän introduktion och förståelse till antroposofins kunskap
visdom och grunder. Genom min första bok var då jag talar ju det tyska språket, så jag bestämde mig för att läsa originalspråket, men jag även arbetade med den svenska översättningen, men den väckte inte så stor genomslagskraft hos mig. Den var inte lika mäktig som den tyska helt enkelt. Genom att gräva inom antroposofins bakgrund bekantades jag också med personligheter som Jiddu Krishnamurti. Och Krishnamurti har en väldigt annorlunda utgångspunkt. Och jag närmade mer hans visdom på slutet av mitt arbete. Med tiden blev jag bekant med Steiners 6 biövningar, där den personliga utvecklingen är en utgångspunkt, som behandlar den inre verksamheten, där man försöker kultivera de inre kvaliteterna hos människan, som tanke, känsla och vilja. Ja, precis. De 6 biövningar var en introduktion till min spiritualitet. De högre, en uppenbarelseform av de högre känslorna. Därigenom blev min världsbild och varseblivningen här och nu helt förändrad. En inre återfödelse, en återbyggande till mitt inre landskap. Steiner beskrev det här följaktligen. De utvecklade organen hos en varelse avgör i hur stor utsträckning utav det som existerar i yttervärlden också uppfattas av en varelse själv. I detta avseende kan vi försöka att skildra hur upplevelsen av vår omgivning avgör vårt tillstånd. Exempelvis har vi 2 individer som står framför ett träd men förnimmer helt skilda saker. Den ena kan göra sig mera ingående och utförliga tankar kring det framstående trädet. Han ser en hel organism framför sig med dess sammankopplande funktioner. Medan den andra bara får enbart får en ytlig uppfattning av en trädstam. Världen uppenbarar sig för mig och jag välkomnar den med öppna armar. En vilja att uppnå sin fulla potential vid varje ögonblick, som kräver en viss kontinuitet och stark vilja. Utförandet av dessa övningar, som man gradvis bygger upp, så som när man kliver upp en trappa, som jag har försökt att teckna här lite grann. Så man har liksom, det är 6 olika övningar som behandlar olika områden och olika moment som man precis, jag kommer att beskriva det lite närmare snart. Utförandet av dessa övningar utlöste en inre konflikt mellan mig och Steiner. För den anledning att dessa övningar är en gestaltad produkt av honom och inte något jag själv har skapat ur min egen erfarenhet för min egen utveckling. En börda man bär med sig på ryggen som gör huvudet och hjärtat tungt. En form av konditionering. Till slut vill jag lyfta fram det stora privilegium vi alla tar del av. Vi lever fullt ut som konsumerande, tänkande och kännande varelser. Ytligheten vi omges av, en skev värld som inte är verklig för alla. Ett liv där vi inte måste oroas inför nästa måltid. Eller ha varmt rinnande vatten när vi vrider på kranen. Eller kan springa i lätta kläder inom våra välbeskyddande hem när det är istemperaturer ute. I ett samhälle där vi har tillgång till alla grönsaker året runt.
där vi nyttjar plast som bara den och sopsorteringen inte riktigt fungerar. Som avslutning, Henrik, ska vi göra en liten övning för att få en liten känsla som utgår från tankevärlden, tankelivet. Så vi har den här fåtöljen här. Och jag ber att använda er uppmärksamhet, er koncentrationsförmåga, att enbart fokusera era tankar och energi åt detta föremål under de närmaste 90 sekunder. Ni kan ha ögonen öppna för att det underlättar tankens ha en viss associationsförmåga att vilja associera på föremålet. Så jag kommer att göra samma sak. Och efter dessa här 90 sekunder har gått kan ni utbyta er med den som sitter bredvid er för att bara utbyta era erfarenheter. Jag har inte räknat tiden nu, men ni kan gärna utbyta er och se om det har väckt någonting i er. Men för mig har det... Ja, jag berättar det lite senare. Okej, då ska vi se. För mig var den här hela dessa här 6 biövningar var väldigt avgörande för mig, och jag även tillförde en till övning där man utför en återblick över hela sin dag och bara försöker iaktta vad man har utsatt sig för och de olika momenten från en annan synvinkel som inte är din. Så för mig den här första övningen, bara för att beskriva lite lätt, när man gör den här intensivt under 3 eller 5 eller 6 minuter, märker man, alltså gör energiskt tankearbete, märker man hur den här subtila uppmärksamheten som byggs upp, att det är en inre harmoni som uppstår, en enhet, man är med enhet med sig själv, och anknytningen till jaget är inte lika starkt längre. Men om ni vill veta lite närmare om dessa biövningar och mina reflektioner kring dem, kan ni komma till mig efter det här är färdigt. Jag tackar för mig. Tack så mycket.